båtar här nu. Men om vi tittar på fältet här borta, nu har vi lite båtar i vägen, så har de kommit in mot land. Och det som hände här nu inne vid land var att det höjdade upp för styrbord. Alltså vinden vred höger. Och det är något man kan tänka på då när man kommer in vid land. Så nu har de flesta båtarna dock stått och seglat på låg ner. Man ser här de som låg lite längre ner lät, de har tappat ganska mycket mot de som låg där uppe i Lovart som höjdade då.